Tjenare. Jag tänkte att jag skulle visa hur man kan ha det i Spanien så här i mitten på oktober och framöver. Jag ska filma lite grann, men vi kan ju börja med att visa hur vi bor och har det här. Vardagsrum. Sovrum med riktiga IKEA-sängar. Det mörkt är kanske. Det är ett förråd med här byxor och cykel och lite grejer. Vi brukar inte öppna här för att det så kan bullra från vägen så vi slipper av. Nu har vi en stor bäddsoffa. TV. Cykeln brukar inte stå här. Men jag har tagit fram det ska jag ta ut idag. Nere på gatan. Sen favoritstället. Ute på altan. Jag försöker sitta ofta på kvällen. En del vinglas och det här alltså. Faktiskt. Det bra på morgon. Men lite svart i morgon. Nu är det... Det är på förmiddagen. En grill. Jaha, det är ju disigt idag. Vi har något ute nere. Massor med restauranger. Idag får vi se om vi ska dra till La Senia då solen inte skulle vara strålande idag. Vi får se vad som händer. Men nu ser ni hur vi har det.